Pojkar 13-14 år, A-final. Skogrinna står. Jakob Jonsson, Ängelholm. Benjamin Björklund, Ängelholm. Sven Axelsson, Lerum. Vincent Molén, Märsta. Hugo Asplund, Uppsala. William Skarp, Uppsala. Jon Pettersson, Lerum. Och Simon Uber, Lerum. Jag tror det var Jakob som... Kom igen, Benny! Kom igen, Benny! Jakob, för vinsen! Kom igen, Jakob! Vad gör man där, Björn? Kom igen, Benny! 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 Kom igen